Tack för det, Anna. Jag står beredd, som du säger, med två fans, Amina och Sandra. Hej! Yes. Hur mår ni? Är ni taggade? Alltså, absolut. Ja, jag är självklart så sjukt taggad. Alltså, vi väntar på det här sen i, vadå? December? Typ. Ja, någonting sånt. Ja. Det var då ni köpte biljetten. Ja, exakt. Ungefär. Varför måste man se Rihanna? Ja, men alltså, det händer ju inte ofta att hon kommer hit. Och när hon har kommit hit så har hon ställt in. Ja, men eller hur, det har varit lite krångel där. Men ja, nej, är men oroliga för att det ska hända någonting? Nej, jag försöker inte tänka på det så mycket. Lägg inte fokus på det negativa, bara på det positiva, eller hur? Precis, men vi måste ändå prata lite om det. Hon är ju känd för att komma sent och ställa in, som du säger, och sådär. Hur känner ni inför det? Nej, men alltså, go with the flow. Ja, det är ingen stor press liksom. Nej. Man kommer nog njuta av varje sekund ändå. Så ja, blir inte sur om hon kommer lite sent. Klart man blir lite irriterad kanske, men alltså, it is what it is liksom. Exakt. Vi tar det som det kommer. Vi hoppas på att de kommer i alla fall. Vi pratade lite tidigare om det, vilka förväntningar folk har. Vad har ni för förväntningar på spelningen? Alltså, det är klart man har rätt stora förväntningar. Alltså, hon är ju stor. Hon är ju stor liksom. Och det är kul att se. Det ska bli kul, jättekul att se henne. Jag förväntar mig en riktig show och förhoppningsvis mycket dansare. Ja, man har ju hört att det kommer en del dansare. Och vi som är dansare känner ju att vi är rätt peppade på... Det är inte bara musiken nej, som vi är exakt, där för, utan på dansen. Hela scenografin liksom. Okej, ni tänker lite mer på helheten sen. Ja, exakt. Har ni sett Rihanna tidigare? Ja, nej, men jag har sett någon uppträdde i Rio, livesändning på Tidal. Ja, nej, men det var ju asfett. Så att kanske inte blir lika spektakulär, men ja. Nej, jag har inte sett henne innan, så det blir nytt för mig. Men du tror inte hon kan leva upp till, eller liksom... Jo, absolut, absolut, absolut. Men man har ju höga förväntningar genom att man har sett den showen liksom. Så. Ja, men det är klart. Men vilka låtar hoppas ni på att hon kör då? Work! Vi diskuterade det här på vägen hit. Det är väl mycket... Jag vill gärna se många av de äldre låtarna, för att det är de... Man ofrivilligt kan utan till i huvudet liksom. Sen så från det nya albumet så är jag jättetaggad på Same Old Mistakes, den här power soul balladen liksom. Men sen även Desperado, den ska bli fet att höra. Det låter som att ni har väldigt bra koll på alla hennes låtar. Ja, men man är ett fan. Ja, och du säger det, hennes tidigare låtar, hon har ju verkligen gjort en stilresa på mig ändå säga. Ja, absolut. Vilken Rihanna föredrar ni, den gamla eller den nya? Alltså jag måste nog säga att jag föredrar den gamla alltså. Ja. Jag gillar ju det här old school. Det här. Ända liksom bak till Pon the Replay då. Ja, ja, första albumet satte standarden. Ja. Det är faktiskt så, alltså man har ju dansat till många Rihanna-låtar i sitt liv liksom. Så och som det är dansare, de som kommer bli roligast att se tror jag. Absolut. Vilken är den bästa danslåten då? Pon the Replay. Ja, lätt alltså. Ja, ja, ja. Det är en sån feeling. Ja, nej, men ja. Verkligen. Men vi pratade också lite tidigare om eventuella gäster. Man kanske hoppas på att det ska dyka upp någon. Vem hoppas ni på? Alltså vi var ju jävligt taggade på The Weeknd. The Weeknd? Ja. Det gick ju som det gick. Det gick ju som det gick. Så nu får man väl hoppas på att kanske Drake kommer. Ja, det vore så fett. Man kan alltid hoppas. Vi har snackat lite om Drake. Man vet aldrig. Nej. Men vad tror ni om möjligheterna där att det ska hända? Alltså allt kan hända. Det är Rihanna. Allt kan hända. Hon skulle ju faktiskt gästa Coldplay igår, men dissade deras spelning. Hon verkar lite oberäknelig sådär. Ja. Eller vad tycker ni? Liksom, hur verkar hon vara spontan som person? Spontan, där har vi ordet. Spontan. Hon kanske bjuder på någonting spontant. Ja, man kan ju hoppas. Om hon cancelas konserten igår, vem vet. Eller hur? Ja, precis. Men hur länge har ni köat här då? Har ni varit här länge? Nej, vi hängde runt lite i Stockholm stad och sen så kom vi hit. Så vi går with the flow idag liksom. Vår plan är ganska chill idag. Ja, men det ska bli skitkul att se henne. Ja, alltså en grej som jag tänkte på när man kollar på alla som går in här är att folk är väldigt uppklädda och har den här lite Rihanna-stilen. Nej, men alltså Rihanna har ju en speciell stil. Alltså hon har ju satt sin prägel inom modebranschen också. Som ni ser. Ja, alltså ni är ju ganska uppklädda tycker jag. Men det är mycket så här Adidas och sneakers och ja, lite... Ja, men det är väl liksom den här relaxa fitten samtidigt som med den dressade fitten liksom. Alltså, ja, nej men det är Rihanna. Mm. Ja, så är det. Skulle jag vilja säga. Nu måste jag fråga er, för att ni nämnde ju att ni är dansare och ni älskar Rihanna. Skulle ni vilja bjuda på en liten show för mig? Vad gör man inte för folket? Lite ja, vi kan jamma lite. Gud, vilka sköna fans jag har hittat här. Vilken låt ska vi köra då? Men vi kör Pon the Replay, nu måste vi veta hur jag sagt det. Det blir Pon the Replay alltså. Har vi sagt, har vi fått musik? Nej, det blir väldigt spontant här, precis som Rihanna. Jag ställer mig här bakom kameran och filmar så får ni köra. Någon får ta micken.
rappa också? Ska jag rappa? Okej. Ska du sjunga? Mr. Reeve is up on the replay. Hey, Mr. Reeve, when you turn the music up. Goes one by one, even two by two. Everybody in the club. When it back points one. Come run, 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 run. Everybody move on. Let me see you move on. Rock it to the groove on. Leave there. Vad himla bra. Det är helt fantastiskt. Som ni märker, väldigt, väldigt bra stämning här. Och med det så lämnar jag över till dig, Anna.